وإذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mashallah, man blir mycket glad av att komma hit och se den här fina moskén. Alhamdulillah. Och det är alltid en ära att få besöka sina muslimska bröder runt om i Sverige och runt om i världen. Och vi hoppas att vi kommer vara från dem som profeten Ali sallallahu nämnde då han sa att Allah Ta'ala säger wajabat mahabbati lil mutahabina fiyya. Allah säger min kärlek är garanterad till de som älskar varandra för min skull. Wajabat mahabbati lil mutajalisina fiyya. Min kärlek är garanterad för de som sitter för min skull. Wajabat mahabbati lil mutazawirina fiyya. Min kärlek är garanterad för de som besöker varandra för Allahs skull. Och denna hadith är autentisk. Så det är en väldigt stor belöning i att besöka muslimer för Allahs skull. Och vi hoppas inshallah att vi får den här belöningen. Idag tänkte vi gå igenom några verser från Koranen. Vi gör en tafsir och förklara en sura i Koranen. En av Koranens kapitel. Och det här kapitlet är det bästa kapitlet i hela Koranen. Surat al-Fatiha. En ayah eller en vers som vi läser varje dag. Varje salat. Ungefär 17 gånger om dagen. Om man räknar ihop. Dhuhr, Asr, Maghrib, Isha, Fajr. Den här suran som vi läser varje dag. Förstår vi vad vi läser? Har vi reflekterat över dess betydelse? För Allah, den mäktige, skickar inte bara ner Koranen för att vi ska läsa. Utan skickar ner Koranen för att vi ska förstå. Afala yatadabbaruna al-Quran. Allah säger, ska de inte reflektera över Koranen. Så Koranen kom ner för att man ska läsa den och förstå sig på den och praktisera den. Allah subhanahu wa ta'ala har gjort oss till den bästa umma. Det bästa samfund. Allah har skickat många profeter. Och alla profeter har haft följeslagare. Och de bästa av följeslagare är de som följer profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Och därför säger Allah: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah." Ni är de bästa av folk som har skickats till folket. Ni påbjuder det goda och ni förbjuder det onda och ni tror på Allah. Så Allah säger här att vi är de bästa av folk för folket. Men den bästa av dessa bästa, det är de som lägger vikt på Koranen. Profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam han sa: "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu." Den bästa av er är den som lär sig Koranen och lär ut Koranen. Så här har vi två. Allah säger i Koranen att de bästa av folk är Muhammeds folk sallallahu alaihi wasallam. De som följer denna profet. Det här är de bästa av folk. Men vem är bäst av dem?
De som lär sig Koranen och lär ut. Så därför tänkte vi, inshallah, idag studera några verser från Koranen. Och det finns mycket stor belöning i att göra detta. Det berättas i Sahih Muslim från Abu Huraira radiyallahu anhu att profeten sallallahu alaihi wasallam han sa: وَمَا اجْتَمَعَ قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِنْ بُيُوتِ اللَّهِ يَتْلُونَ كِتَابَ اللَّهِ وَيَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُم إِلَّا نَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةُ وَغَشِيَتْهُمُ الرَّحْمَةُ وَحَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِندَهُ. Om ett folk samlas i ett av Allahs hus för att recitera Allahs bok och att studera Allahs bok, vad händer? De får 4 belöningar. Allah kommer att skicka ner sakina, frid över dessa människor. 2. Allah kommer att omsluta dem med sin barmhärtighet. Bland de som är i hans sällskap. Så här är vi idag i ett av Allahs hus för att recitera och att studera några verser från Koranen. Så vi hoppas att vi också ska vara från de som får den här stora belöningen. Vi ska få sakina, frid, rahma, Allahs barmhärtighet, och att änglarna ska omfamna oss, och störst av allt att Allah ska nämna oss bland de som är i hans sällskap. Wala dhikrullahi akbar. Det här är det största och bästa som finns, att Allah nämner oss. Och innan vi börjar att läsa eller gå igenom denna vackra sura, så tänkte vi höra Koranen reciteras från vår broder inshallah ta'ala, Surat al-Fatiha, och sen kommer vi inshallah förklara vad den betyder och de stora lärdomar som finns att ta från denna sura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillah. Den här suran kallas för al-Fatiha. Och det är den som muslimen måste läsa varje bön. Den här suran är 7 verser. Och den sändes ner i Mekka. Och det är den bästa suran i hela Koranen som går att läsa. Den här suran har flera namn. Surat al-Fatiha, den har asma kathira. Den har många namn. Och många namn tyder på att den är något viktigt. Och många av de här namnen beskriver också vad al-Fatiha handlar om. Det första är att den kallas för al-Fatiha. Och det kommer från ordet fataha, att öppna någonting. För den här suran öppnar Koranen. Om man öppnar en mushaf så finner vi att den första suran är al-Fatiha, eller hur? Därför kallas den för al-Fatiha, för den öppnar, eller det är inledningskapitlet och öppningskapitlet i Koranen. 2. Man kallar den också för al-Fatiha, för när man ber så är det första man läser al-Fatiha. Den öppnar bönen också. Sen har vi också att man kallar al-Fatiha för Quran och Kitab. Koranens moder och Kitab. Den bokens moder, bokens moder är Koranens moder. Det är den viktigaste suran i hela Koranen. Hela Koranens budskap finns med i surat al-Fatiha. Så det är den viktigaste suran i Koranen. Koranen kallas också för, eller al-Fatiha. Al-Fatiha kallas också för al-Sab'u al-Mathani och al-Quran al-Azim. De 7 ofta reciterade verserna och al-Quran al-Azim, den magnifika Koranen. Allah Ta'ala säger وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِنَ الْمَثَانِ وَالْقُرْآنِ الْعَظِيمِ. Vi har gett dig de 7 upprepande verserna som upprepas och den magnifika Koranen. Det kallas också för al-Hamd. För det första man läser är Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Det kallas också för salat, bönen. För det är den viktigaste delen av salat är att man läser al-Fatiha. Det kallas också för shifa, medicinen eller botemedlet.
Den här suran är en medicin, ett botemedel mot sjukdomarna som finns i människans hjärta och sjukdomarna som finns i kroppen. Därför kallas den också för ruqya, den som man kan bota med. Och här finns det en berättelse. En av sahaba som heter Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu sa att de var ute på en resa en dag med profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam, eller afan. De var ute på en resa och profeten Muhammed alaihi wasallam, han var i Medina. Och när de kom till en by och ville bli gäster i byn så blev de nekade. Nej, ni är inte välkomna. Och det här är något som är väldigt fult hos araberna, att man inte välkomnar gäster, det anses vara väldigt lågt. Så de slog läger utanför staden. Och medan de var utanför staden så kom det någon från byn och sa att våran hövding har blivit biten av en skorpion. Och vi har försökt att bota honom, men vi kan inte bota honom. Finns det någon av er som kan göra ruqya? Alltså läsa på honom så att han blir frisk. Och då så sa Abu Sa'id, jag kan läsa på honom. Men ni vill inte ta emot oss som gäster. Om han blir frisk så ska ni ge oss en gåva. Och de kom överens om att de skulle få ett antal får som gåva, eller lamm. Så Abu Sa'id, han gick till den här mannen som var döende, den här hövdingen. Och han läste på honom surat al-Fatiha några gånger. Vissa hade inte sig 7 gånger. Och de sa mannen ställde sig upp som att han aldrig hade varit sjuk. Direkt. Så blev han frisk. Och så fick de den här presenten, den här gåvan, och åkte tillbaka till Medina. Och profeten han sa till Abu Sa'id, "Wa ma yudrika annaha ruqya." Hur visste du att man kan göra ruqya med al-Fatiha? Så al-Fatiha kallas för ruqya, den som man kan bota med. Så har man till exempel feber, eller ditt barn har feber, du kan läsa Fatiha på dem. Läsa på sig själv. Läsa på vatten, blåsa i vattnet och dricka vattnet. Och blir det illa så blir man frisk med Allahs vilja. Al-Fatiha kallas också för al-Kafir, den som räcker. Al-Fatiha räcker. Det vill säga i salat. Om du läser al-Fatiha endast al-Fatiha, då räcker det. Du behöver inte läsa någonting annat. Det är rekommenderat att läsa någonting mer, men du måste inte. Men om du läser hela Koranen förutom al-Fatiha i salat, accepteras din bön. Om du gör salat, du läser från al-Baqarah till surat al-Nas. Toppar du salat? Accepteras inte. Men om du bara läser Fatiha, inshallah yuqbal, den accepteras. Och den här suran, al-Fatiha, är den bästa suran i hela Koranen. A'zam sura för Koran al-Karim. En av sahaba som heter Abu Sa'id ibn al-Mu'alla, han sa att en dag så var med profeten Muhammed a.s. i moskén. Och profeten tog mig i handen. Och han sa, Abu Sa'id, innan du lämnar moskén så ska jag lära dig Koranens bästa sura. Och sen när de skulle gå ut, då så sa Abu Sa'id, ja Rasulullah, du sa att du skulle lära mig den bästa suran i Koranen. Och då så sa profeten sallallahu alaihi wasallam, na'am, alhamdulillahi rabbil alamin. Det är Fatiha. Så det här är Koranens bästa sura. Och den här hadith finns i Bukhari. När man frågar vissa vilken är Koranens bästa sura, de tänker att al-Baqarah. Mer än 280 ayah. Nej, al-Fatiha är bättre. Trots att det bara är 7 verser. Ibn Abbas radiyallahu anhuma, han berättade att en dag så satt profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam och ängeln Gabriel kom och satte sig bredvid honom. Jibril. Och ett brakande ljud hördes från himlen. Och Jibril han sa, ja Muhammed, det här är en dörr som har öppnats i himlen som aldrig tidigare har öppnats. Och en ängel har kommit ner som aldrig tidigare har kommit ner. Och han hälsar på dig, han säger assalamu alaikum till dig Rasulullah. Och han säger till dig, Abshir bin Nurayn alladhin utitahuma. Jag ger dig de glada nyheterna med 2 ljus som du har fått. Som ingen annan profet har fått före dig. Fatihatul kitab wa khawatim surat al-Baqarah. Första kapitlet, al-Fatiha, och de 2 sista verserna från surat al-Baqarah. Om du läser dessa så kommer du få allt som du ber om. För al-Fatiha och Amana Rasul
de sista verserna i Baqara, de är dua. Eller hur? Man ber om någonting. Och när du ber om detta så kommer du inshallah att få det. Så här så sa profeten al-Islam att det är nur. Al-Fatiha är ett ljus. Och samma sak, de 2 sista verserna från Surat al-Baqara är också ett ljus. Som ingen annan profet har fått före dig. Allah har skickat många böcker, eller hur? Profeten Musa fick Taurat. Profeten Isa, han fick Injil, evangelierna. Profeten Davud fick en bok. Profeten har fått böcker som innehåller mycket kunskap. Men ingen profet har fått en bok som är som Koran. Den bästa boken Allah har skickat ner. Och det bästa kapitlet i Koranen är Al-Fatiha. Vad som också bevisar hur viktig Al-Fatiha är att man måste läsa den i varje bön. I varje salat. Profeten al-Islam, han sa att den som inte läser Fatiha, han har ingen bön. Bönen gills inte om du inte läser Surat al-Fatiha. Så man måste läsa al-Fatiha i varje bön. Hela tiden. Varenda raka. Vi tänkte nu, inshallah, förklara ayah, vers, lite kortfattat. Men om man vill så kan man fördjupa sig jättemycket. Det finns de lärare som har pratat om Surat al-Fatiha i hundratals sidor. Hundratals sidor har de gjort tafsir och förklarat Surat al-Fatiha. Men vi tänkte idag inshallah genom kortfattat, ytligt, vad denna sura betyder och de lärdomar som vi kan ta från denna sura. Allah Ta'ala säger först Bismillahirrahmanirrahim. I Allahs namn, den nåderike, förbarmaren. Och den här versen, Bismillahirrahmanirrahim, enligt majoriteten av de lärda, är inte en vers av al-Fatiha. Utan det är en egen vers som Allah har skickat ner för att skilja surorna åt. Om detta inte skulle finnas så skulle man inte veta vilken sura som är vilken. Men vad är det som skiljer en sura från en annan sura? Emellan dem finns det Bismillahirrahmanirrahim. Då vet man att det kommer ett nytt kapitel. I alla Koranens kapitel förutom Surat al-Tawbah, som inte börjar med Bismillahirrahmanirrahim. På grund av vissa anledningar som de lärde. Så här har vi först att Allah Ta'ala säger Bismillahirrahmanirrahim. Och sedan första versen Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamd betyder Alhamdulillah, lovprisad är Allah. Rabbil Alamin, universums herre, eller alltings herre. Herre till allting. Lovprisad är Allah, Alhamd, som muslimer ofta säger, Alhamdulillah. Det betyder att man tillskriver Allah och man prisar Allah med hans vackraste namn och egenskaper. Hans vackraste attribut. Hans rättvisa gärningar. Allt han gör är rättvist, det är gott, det är vackert. Så han förtjänar att lovprisas. Han förtjänar att tackas. Man upphöjer Allah genom detta. Alhamdulillah. Allah är det vanligaste namnet på våra skapare. Allah subhanahu wa ta'ala. Och namnet Allah kommer från en ilah som betyder den som dyrkas. Den som dyrkas med kärlek och vördnad och undgivenhet. En ilah. Allah. Och det här, enligt vissa lärare så är det här Allahs första namn. Ismullah al-A'zam. Rabbul Alamin. Herre över allting. Rabb betyder herre. Allah är den som har skapat oss. Han är den som upprätthåller allting. Den som styr och kontrollerar allting. Den som ger liv, den som tar liv och har allting i sin makt. Al-Alamin, över allting. Allting förutom Allah är skapat. Allah är skaparen till allting. Och han är den som kontrollerar och styr och har allting i sin makt. Universums och alltings upprätthållare. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Den nådige, den barmhärtige. Och Ar-Rahmanir-Rahim. De här två namnen kommer från samma grundord. Som är Rahma. Barmhärtighet. Nåd. Och barmhärtighet och nåd
är att kunna förlåta någon, att överse någons brister, tillkortakommanden, att älska någon. Och det här är från Allahs största egenskaper. Från Allahs viktigaste namn är att han är Ar-Rahman Ar-Rahim. Och profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam, han sa att Allah säger: min barmhärtighet övervinner min ilska. Allah, han är otroligt barmhärtig. Vad är då skillnaden på Ar-Rahman Ar-Rahim om det kommer från samma ord? De lärde sig Rahman, Allah är barmhärtig till alla i det här livet. Muslimer, icke-muslimer, hans älskade, hans fiender. Han ger dem uppehälle, han ger dem mat, han ger dem hälsa. De han gillar och de han inte gillar. Han är barmhärtig mot djuren, mot allt. Så Allahs barmhärtighet i det här livet är generellt. Men Rahim är specifikt för de troende. Vad kan det mu'minina Rahima? Allah säger att han är barmhärtig över de troende. Och det här är en speciell barmhärtighet som endast de troende kommer att få nästa liv. På domedagen, då kommer hans fiender, och de som inte accepterar hans religion kommer inte att få hans barmhärtighet, utan de kommer att få hans vrede, hans straff och hans helvete. Och på domedagen är det bara de troende som har följt hans profeter som kommer att få hans barmhärtighet. Och Allahs barmhärtighet är otroligt stor. Wallah, det är någonting som inte går att föreställa sig. Det har berättats i hadither att profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam, han sa att om folk kände till Allahs barmhärtighet, då skulle de förlita sig på den. Och han sa också att när Allah skapade jorden så gav han en barmhärtighet. Han förbarmade sig över skapelsen med en barmhärtighet. Och han sparade 99 till de troende i nästa liv. All den här rahman som vi kan se i det här livet är bara en liten del av Allahs barmhärtighet. Den barmhärtighet som djur har mot sina barn. Den barmhärtighet som en moder har mot sitt barn. Den barmhärtigheten vi har sinsemellan. Det här är bara lite spår av den barmhärtighet Allah har gett till oss i det här livet. Men han har sparat 99 delar till de troende i nästa liv. Det är något som inte går att föreställa sig. Och vi ber Allah att vi ska få hans rahman. Ar-Rahman Ar-Rahim, Malik Yawmiddin. Allah säger sen Malik Yawmiddin. Man kan läsa på två olika sätt. Malik Yawmiddin eller Malik Yawmiddin. Malik med vokal, lång vokal, Malik. Och man kan också läsa Malik Yawmiddin. Malik betyder ägare av domedagen eller dagen av räkenskap och belöning. Och Malik betyder konung. Och de är som synonymer kan man säga. Malik, ägare. Malik, konung. Allah är alltings ägare. Allah är alltings konung och upprätthållare. Han äger allt. Han har allting i sin makt. Och vi är alla hans slavar. Vi är alla undergivna till honom. Ingen kan göra någonting förutom med hans vilja. Allah säger här Malik Yawmiddin. Ägare av dagen av räkenskap. Domedagen. Yawmiddin. Domedagen har många namn. Men från domedagens namn är att det är Yawmiddin. Den dagen Allah kommer att belöna de som har gjort gott och straffa de som har gjort ont. Och förlåta dem han vill. Räkenskap, rättvisa, domens dag. Där domen kommer att falla på folk. Så Allah, han är domedagens ägare. Domedagens konung. Och här kommer en fråga. Allah är kungen över det här livet också, eller? Han är kung nu också. Varför säger Allah att han är domedagens konung? När han redan är konung över allting. Varför särskiljer Allah just domedagen? Jo, för i det här livet finns det kungar, eller?
Det finns kungar som har en relativ makt som de har fått av Allah. De får styra över det som alla styr över. Folk som kallar sig kungar i det här livet. Men på domedagen kommer alla människor att återuppstå likadana. Kung som slav, rik som fattig, kvinna som man. Alla är lika inför Allah. Alla kommer upp från jorden nakna, barfota och har ingenting med sig. Det finns ingenstans att fly. Det finns ingen som kan skydda dig eller hjälpa dig. Utan det enda du har med dig är de saker du har gjort i det här livet. Och då kommer Allah att ropa ut: Liman al-mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Till vem? Allah kommer greppa jorden, rulla ihop himlarna och kommer att säga: vem är konungen idag? Och ingen kommer att våga svara. De högmodiga konungarna från detta liv kommer inte våga svara. Och Allah kommer att fråga: Inna mutakabbirun, inna jabbarin. Vart är de högmodiga? Vart är de stolta människorna som förtryckte andra människor? Alla är tysta på den dagen. För de vet att den sanna makten tillhör endast Allah subhanahu wa ta'ala på den dagen. Sen säger Allah: Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Endast dig dyrkar vi och endast din hjälp söker vi. När muslimen här ber så säger han: vi ber endast till dig, vi dyrkar endast dig och vi söker endast din hjälp. Och på arabiska så skulle man kunna säga: na'buduka wa nasta'inuka. Vi dyrkar dig och vi söker din hjälp. Men istället så säger man: iyaka na'budu. Endast dig dyrkar vi och endast din hjälp söker vi. Och det här är islams kärnbudskap. Att en muslim ska endast dyrka sin skapare. Det är det som kallas för tawhid, monoteism. Att underkasta sig Allah. Att särskilja alla dyrkan. Att inte dyrka någonting annat än honom. Det här är det som islam går ut på. Det som Allah skickade alla profeterna. Från profeten Adam till Noah, till Abraham, till Moses, Jesus, Muhammed alayhi salam. Alla kommer samma budskap. Att endast dyrka Allah. Alla kommer samma budskap. Ingen profet sa dyrka mig. Utan alla profeter sa dyrka endast Allah. Och gör dem påbud han har gett det. Och håller det borta från de förbud han har varnat det för. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Vi dyrkar endast dig. Vi dyrkar endast dig och vi söker endast din hjälp. Att söka Allahs hjälp är en del av dyrkan, eller hur? Ja? Vi säger att vi dyrkar endast Allah. All ibada, all dyrkan. Bönen är för Allah, fastan är för Allah, tawakkul, tillförlit på Allah. Allting är för Allahs skull. Att söka hjälp i nöd från Allah är också en dyrkan. Varför nämns den särskilt? Varför nämns den inte tillsammans med att dyrka Allah? Allah särskilt just att söka hjälp. Vissa lärde sig här för att man behöver hjälp i att dyrka Allah. Vi människor är svaga och vi behöver Allahs hjälp i att klara av den här uppgiften att dyrka honom. Så vi dyrkar endast Allah uppriktighet och samtidigt erkänner vi att vi är svaga och vi behöver din hjälp i att klara av detta. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina sirata al-mustaqim. Här kommer den enda saken som man ber om i Surat al-Fatiha. Surat al-Fatiha är inledning, dua, åkallan och beskrivning. När man läser al-Fatiha så ber man bara om en enda sak. Och det är vägledning. Att bli vägledd till den raka vägen. Ihdina sirata al-mustaqim. Vilket betyder: led oss på den raka vägen. Led oss på den raka vägen. Och sen kommer beskrivningen av den här vägen. Och Allahs raka väg har förklarats av de lärda att det är en islam. Den rena islam. Den religion som Allah skickade alla profeterna. Sirat al-Mustaqim är också att följa profeten Muhammeds väg sallallahu alaihi wasallam.
med att säga jag följer Koranen. Utan man måste också följa profeten Muhammeds exempel. Sallallahu alaihi wasallam. Eller hur? Och som Ibn Qayyim säger, att alla dörrar till paradiset, eller alla vägar till paradiset är stängda. Förutom profeten Muhammeds väg. Sallallahu alaihi wasallam. Det finns ingen annan väg till paradiset än den vägen som profeten Muhammed har visat mänskligheten. Och den väg som profeten Muhammed har visat mänskligheten är inte någon väg han själv har hittat på, utan det kommer från Allah subhanahu wa ta'ala, en uppenbarelse. Så den raka vägen är att följa Koranen, att följa profeten Muhammed och att följa Islam. Ihdinas sirat al-mustaqim, led oss på den raka vägen. Den människan som går den raka vägen i detta liv kommer också att hjälpas att ta sig över bron på domedagen. På domedagen kommer det finnas en svår situation. Och det är när folk har dömts, så ska de gå över en bro som kallas för sirat. En bro som är otroligt tunn, den är vass och det är kolsvart, och under den är helvetet. För att komma till paradiset måste man ta sig över denna bro. Och det enda som är hjälp av dina gärningar som du har gjort i det här livet, de goda gärningarna som du kommer kunna gå över denna bro. Allah kommer att ge dig ljus och styrka att gå över bron med hjälp av dina gärningar som du har gjort i det här livet. Vissa kommer flyga över som en blixt, som en ryttare, som en löpare. Och vissa kommer att krypa över. Och vissa kommer att gå och kommer ramla in i helvetet. Så den personen som vill gå över den här bron, över helvetet in till paradiset, as-sirat al-mustaqim, as-sirat, måste i det här livet gå as-sirat al-mustaqim. Eller hur? Om du går den rätta vägen i det här livet, samma islam, profeten Muhammeds väg, sallallahu alaihi wasallam, då kommer Allah att hjälpa dig att gå över bron över helvetet. Ihdinas sirat al-mustaqim. Allah säger inte bara led oss på vägen, utan led oss på den raka vägen. Islam är en rak religion, klar och tydlig. Det finns ingen iwaj. Den är inte böjd eller vriden. Den har inga konstigheter. Det finns inga motsägelser. Den är inte extrem, utan det är en medelväg. Al-mustaqim. Och Allah Ta'ala säger: وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ وَلَا تَتَّبِعُوا سُبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ. Allah säger: det här är min raka väg. Och en dag så satt profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam med sahaba. Och han drog ett rakt streck i marken. Och han sa: هَذَا صِرَاطُ اللَّهِ مُسْتَقِيم. Det här är Allahs raka väg. Och så läste han versen: وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيم. Och sen drog han små streck till höger och vänster ut från detta raka streck. Och han sa: هَذِهِ السُّبُلُ. Det här är små vägarna. Och på varje liten väg finns det en djävul som kallar människan bort från den raka vägen. وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوهُ. Det här är min raka väg. Följ den. وَلَا تَتَّبِعُوا سُبُلَ. Och följ inte små vägarna, för de kommer att leda er bort från min raka väg. Så islam är en väg. Alhamdulillah. Den är klar och tydlig. Som profeten Muhammed han sa i hans khutbat al-wada', hans avskedskhutba: لقد تركتكم على مهجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. Jag har lämnat er på någonting klart och tydligt. Det är lika lätt att skilja på det som alltså dag och natt. Det är sanningen lika lätt att se som att se skillnaden på dag och natt. Endast den som är förgjord kommer att gå vilse. Så alhamdulillah, islam är klart och tydligt. Sirat al-mustaqim. Sedan kommer beskrivningen. Ihdina sirat al-mustaqim, sirat al-ladina an'amta alayhim. Led oss på den raka vägen. Den vägen som du har visat nåd över. Sirat al-ladina an'amta alayhim. Du har visat nåd över de människor som går denna väg. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Inte vägen av dem som har fått ditt vrede, eller vägen av dem som har gått vilse.
Så här ber man Allah om att bli vägledd på den raka vägen. Ihdina sirata al-mustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim. Vems väg är detta som är rak? Det är den vägen som du har gett din nåd över. Din barmhärtighet. Din nåd över de som går denna väg. Och vilka är dessa människor? Jo, Allah nämner dem i surat al-Nisa. Vad säger Allah subhanahu wa ta'ala? وَمَنْ يُطِعِ الرَّسُولِ وَمَنْ يُطِعِ الرَّسُولِ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولِ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Den som lyder Allah och profeten kommer att vara i sällskapet av de som har fått Allahs nåd. مع الذين أنعم الله عليهم. Som har fått Allahs nåd. Och samma sak här. صراط الذين أنعمت عليهم. Vägen av de människor som har fått din nåd. Vilka är de? Jo, det är profeterna. Sändebuden. Siddiqin, de sanningsenliga, som Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, och de som är som honom. Och shuhada, martyrerna. Och salihin, och de rättfärdiga och fromma människorna. Och hasuna ulaika rafiqa, och vilket gott sällskap. Så den som vill gå den raka vägen, profeternas väg, Siddiqins väg, shuhadas väg, vad ska han göra? Jo, han ska lyda Allah och profeten. وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولِ. Det här är den raka vägen, att lyda Allah och hans profet. Och här finns en till punkt som man kan lära sig. Och det är att Allah subhanahu wa ta'ala, han säger här وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِيقًا. Vilket gott sällskap de är. Om man går den raka väg, profeternas väg, islams väg, Koranens väg, i det här livet, så kommer det inte alltid att vara lätt. Att följa sanningen är inte alltid lätt. Man kommer att få motstånd. Man kommer att få fiender. Och det här är välkänt. Alla profeter som Allah har skickat har fått fiender och motstånd. Eller hur? Till och med om man läser i Bibeln så står det. Eller hur? Jesus, han fick fiender från sitt eget folk. Judarna och romarna. Båda försökte döda honom. Så följer man den rätta vägen så kommer man att få problem och motstånd. Det är inte en väg fylld av rosenblad. Vägen till paradiset är svår. Profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam, han sa huffat till jannatu bil makarih. Paradiset är omgivet med saker som är svårt för människan. Och huffat till naru bil shahawat. Medan elden är omgiven med saker som människan dras till, lustar och begär. Att gå till helvetet är lätt. Det är bara att göra vad du vill. Följ djävulens väg. Lev livet som de säger. Men att gå till Allahs paradis, det är inte så lätt. Det kan vara svårt. Och därför så sa profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam att på domedagen kommer Allah att säga till profeten Adam: ta ut delegationen som ska gå till helvetet från dina barn, från mänskligheten. Och Adam, han säger: hur många? Hur många är de? Och Allah säger 999 från varje 1000. Bara en går till paradiset från varje 1000 av mänskligheten. Och 999 till helvetet. Så paradiset är inte balash, det är inte gratis. Det kräver uppoffringar. Allah säger: gå in i paradiset för det som ni brukade göra. Bima kuntum ta'malun. Det räcker inte med att säga jag heter Abdallah, är muslim, för att gå till paradiset. Utan paradiset har ett pris som man inte kan uppnå genom att vara lat. Utan man måste kämpa för att komma in i paradiset. Att få allas barmhärtighet. Att få allas förlåtelse. Så när man upplever de här svårigheterna i det här livet, de här motgångarna, att du kanske blir skrattad för din religion. De skrattar att du är muslim. De skrattar åt kvinnans sjal. De gör narr av ditt skägg. Eller vad som helst att du ber. Och du möter motstånd. Då måste du ha tålamod. Och veta att du inshallah kommer att vara i sällskapet av profeterna. Siddiqin och shuhada och salihin. Och hasuna ulaika rafiqa.
det bästa sällskapet i paradiset. Det är en tröst, eller hur? Man känner sig ensam. Man känner sig utstött från samhället. Att man vet att inshallah någonting bättre väntar mig nästa liv. Det här måste muslimen alltid tänka. Och inte ge upp. Det sista han ska göra är att ge upp. Att ge efter. Att börja kompromissa med religionen. Nej. Aldrig i livet. Allah kommer först. Jag gör honom nöjd. Och det spelar ingen roll om folk inte är nöjda. Det här är den raka vägen. Och sen söker man Allahs skydd. Från 2 andra vägar. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Led mig inte på vägen. Du säger Allah, led mig inte på vägen av dem som har fått ditt vrede. Och inte vägen av dem som har gått vilse. Och här säger de där المغضوب عليهم. De som har fått Allahs vrede, det är de som fick kunskap. De fick uppenbarelser. Men medvetet gick emot dessa uppenbarelser. De gick vilse med kunskap. Som vissa människor. Att du har kunskap men du praktiserar inte kunskapen. Och det här är någonting som en människa klandras för. Och Allah Ta'ala liknar de människor som har kunskap och inte praktiserar sin kunskap som en åsna som bär på böcker. Eller hur? En åsna som bär på böcker med mycket kunskap. Är den här åsnan kunnig? Ja? Nej, han är fortfarande en åsna som inte vet någonting. Och samma sak är det med de lärda. Som har kunskap men inte implementerar sin kunskap. De är som en åsna som bär på böcker. Och det är någonting förhatligt hos Allah. Kabra makten inda Allah. Enta ulu ma la taf'alun. Det är någonting förhatligt hos Allah. Att ni säger de saker som ni inte gör. Så muslim ska inte bara lära sig en massa kunskap, utan man måste agera på den kunskapen man har fått. Jätteviktigt. Wala dalin, och inte heller vägen av de som har gått vilse. Dalin, det är de som agerade utan kunskap. De ville gott, de försökte dyrka Allah, men utan kunskap. Och hittade på massa nya saker i religionen. Som till exempel vissa kristna munkar. De hittade på saker som Jesus aldrig har berättat. Att man ska vara munk, man ska inte gifta sig, man ska bo i ett kloster och så vidare. De här sakerna finns ingenstans. Så man hittar på någonting, man dyrkar Allah på ett sätt som han inte har lagstiftat. Då går man vilse. Så muslimer söker skydd från de här 2. Att ha kunskap och inte dyrka Allah, och att inte ha kunskap och försöka dyrka Allah utan kunskap. Utan man försöker vara på vägen av de som har kunskap och praktisera sin kunskap. Det här är Sirat al-Mustaqim, den raka vägen. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Det här är Surat al-Fatiha. Och vi tänkte nu nämna några mycket viktiga fawaid. Några nyttor som vi kan ta från denna sura. Lärdomar. Och lärdomarna är många. Men det här är bara några exempel. Den första lärdomen är att det är rekommenderat att börja med Bismillah. När man ska göra någonting så är det rekommenderat att börja med Bismillah. Eller hur? Vad säger Allah i Koranen? Irkabu fiha Bismillahi majraha. Gå på båten i Allahs namn. Profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam, vad sa han när man ska äta? Vad ska man säga? Bismillah. När man tar av sig kläderna, Bismillah. Du får ett skydd. Djinnarna kan inte se dig när du är naken. När natten kommer, han sa ta in barnen. Stäng dörren och säg Bismillah. Släck ljuset, säg Bismillah. Täck dina koppar och säg Bismillah. Så en muslim börjar med Bismillah. Och därför har det berättats i vissa hadither att varje sak som inte börjar med Bismillah är utan baraka. Så när man börjar med någonting så ska man säga Bismillah. Och när man då säger Bismillahirrahmanirrahim eller Bismillah, vad är det man menar? Jo, i Allahs namn äter jag. Jag söker hjälp med Allahs namn. Jag söker hjälp av Allah subhanahu wa ta'ala. Jag söker baraka, välsignelse från Allahs namn. Därför när man äter
Bismillah, jag äter i Allahs namn. Jag är välsignad i mat. För Allahs namn är välsignat. Som Allah subhanahu wa ta'ala har sagt i Koranen. Tabarak isma rabbika lil jalali wa ikram. Att Allahs namn är välsignat. Så därför vill jag rekommendera som muslim att alltid nämna Allahs namn i de saker som man gör. Bismillahirrahmanirrahim. Vi lär oss också av denna sura lite etik, hur man ska göra dua, hur man ska göra åkallan. Al-Fatiha är en dua. Eller hur? Du ber Allah om vägledning. Men den här duan, det är inte bara att du säger Allah akbar, ihdina siratal mustaqim. Utan du börjar med att prisa Allah. Att tillskriva Allah vackra namn och egenskaper. Och det här är rekommenderat när man ska be till Allah. Att du börjar med att be genom att åkalla Allah med hans vackra namn och egenskaper. Profeten Muhammed a.s. han såg en gång en man som gjorde dua. Och den här mannen han sa Allahumma rahamni wa firli. Allah förlåt mig och förbarma dig över mig. Och då så sa profeten sallallahu alaihi wasallam Ajilta ayyuha al-musalli. Jag hade bråttom. Istället när du ska göra dua så sitt och prisa Allah med det han förtjänar och sen salat över mig. Och sedan så kan du be om det du vill. Och då så sa han, det fanns en man som gjorde dua. Han prisade Allah och han gjorde salat och salam över Rasulullah a.s. Och då så sa profeten till honom a.s. Nu kan du göra dua för du kommer att få det som du ber om. Så när man gör dua, det är finare att börja med att prisa Allah. وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا. Så gör man dua, nämn Allahs namn och egenskaper. Vill du ha Allahs rahma? Du säger Ya Rahman, Ya Rahim, Irhamni. Om du vill ha Allahs förlåtelse, vad ska du säga? Ya Ghafur, Ya Ghaffar, Ya Tawwab, Ighfirli. Eller hur? Du behöver ekonomisk hjälp, du behöver stöd. Du är fattig. Du säger Ya Allah, Ya Ghani, Ya Razzaq, Ya Wahhab. Ana al-Faqir, jag är fattig, jag behöver din hjälp. Ursuqni, och så vidare. Vi lär oss också en annan viktig sak av denna sura. Och det är att Al-Fatiha handlar om Tawhid. Att endast dyrka Allah subhanahu wa ta'ala. Eller hur? Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. En muslim dyrkar endast Allah. Gör inte kyrk. Sätter ingenting vid Allahs sida. Utan dyrkar Allah med uppriktighet. Allah börjar Koranen med Tawhid. Att vi endast ska dyrka Allah. Och Allah avslutar också Koranen med Tawhid. Eller hur? Surat al-Kafirun, Surat al-Ikhlas, Surat al-Falaq och Surat al-Nas. Bara Tawhid. Att endast dyrka Allah subhanahu wa ta'ala. Så Koranen börjar med Tawhid och den slutar med Tawhid. Och vissa lärare säger att hela Koranen är Tawhid. Så det här indikerar att muslimen ska börja sitt liv med Tawhid och avsluta sitt liv med Tawhid. Och leva med Tawhid. Att endast dyrka Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Fatiha nämner också aqsam al-nas. Att folk är av 3 olika kategorier. De som har kunskap men inte praktiserar kunskapen. De som inte har kunskap men försöker att göra gärningar. Och de som har kunskapen och praktiserar kunskap. Och vilken ska muslimen vara? Den tredje, eller hur? De som har kunskap och praktiserar sin kunskap. Det här är de som går as-sirat al-mustaqim. Den vägen som Allah visar sin nåd över. Inte ghayr al-maghdubi alayhim wa ad-dallin. Så folk är av 3 olika kategorier. I denna sura finns också arkanul ibada. När en muslim dyrkar Allah så ska han dyrka Allah med al-mahabba, wal-khawf, wal-raja. Man ska dyrka Allah med kärlek, med hopp och med fruktan. Innahum kanu yusari'una fil khayrat wa yad'unana rahaban wa rahaban. De brukade, profeterna, tillbe oss, tävla i det goda och åkalla oss med hopp och fruktan. Så en muslim
Dyrkar Allah med hopp, med fruktan och med kärlek. Kärlek lär vi oss i denna sura av att Allah subhanahu wa ta'ala har dessa vackraste namn och egenskaper. Att vi prisar honom, alhamdulillah. Att vi älskar Allah mer än allting. Kärleken till Allah. Hopp på Allahs förlåtelse, Allahs barmhärtighet. Det finns i Ar-Rahman Ar-Rahim. Att Allah är den mest barmhärtiga, den mest nådiga. Vi hoppas alltid på Allahs förlåtelse och barmhärtighet. Khawf, rädsla. Maliki yawmiddin. Ägare av domedagen. Vi är rädda för att Allah ska straffa oss. Vi är rädda för Allahs helvete. Och det här är en balans som behövs när man dyrkar Allah. Vissa dyrkar bara Allah med kärlek. Allah förlåter allt. Och det finns ingen synd, det finns ingen straff, det finns ingenting. Det här gör att människan är inte rädd för någonting. Och gör alla möjliga synder. Vissa människor kanske kan dyrka Allah med kärlek. Och kärleken till Allah får dem att inte synda. Men vissa människor är inte så i sin natur. De behöver någonting som skrämmer dem också. Så vi dyrkar Allah med kärlek, med hopp, och vi dyrkar Allah med fruktan för hans eld, för hans straff, för hans vrede. I denna sura finns också villkoren för att en gärning ska accepteras. Att gärningen utförs för uppriktighet och att gärningen utförs i enlighet med profeten Muhammeds sunna sallallahu alaihi wasallam. Uppriktighet, iyyaka na'budu. Vi dyrkar endast dig. Profeten Muhammeds väg sallallahu alaihi wasallam, ihdina sirata al-mustaqim. Den här suran innehåller också, som vi sa, hela Koranens kunskap. Och Koranens kunskap kan delas in i 4 kategorier. Det är först al-ilahiyat, al-nubuwat, al-awamir wal-nawahi och al-mi'ad wa ma ba'da. De här 4 saker. Om ni läser Koranen så kommer ni finna att Koranen handlar om 4 olika saker. Kategorier av kunskap. Den första är al-ilahiyat. Kunskapen om Allah subhanahu wa ta'ala. Eller hur? Vem är Allah? Hans namn, hans egenskaper, vad han gör. Kunskapen om Allah. Sen har vi en nubuwat. Kunskapen om profeten. Deras folk. Vad kallade profeterna till? Hur gick det för dem som accepterade profeternas budskap? Och hur gick det för dem som inte accepterade profeternas budskap? 3. Al-ahkam. Al-awamir wal-nawahi. Koranen handlar också om lagar och bestämmelser. Regler. Vad Allah vill att vi ska göra och vad Allah inte vill att vi ska göra. Och 4. Al-mi'ad. Det handlar om återuppståndelsen. Om domedagen. Graven. Paradiset och helvetet. Vilket är något som människan strävar efter att veta. Och all dessa 4 kunskap finns i surat al-Fatiha. Kunskapen om Allah finns i Allahs namn, Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki yawmiddin, Rabbil alamin. Kunskapen om profeterna finns i ihdina sirata al-mustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim. Det här är profeternas väg och vägen av de som följer profeterna. Och inte vägen av de som har gått vilse. Kunskapen om halal och haram, lagar och bestämmelser. Iyyaka na'budu. Vi dyrkar endast dig. Och dyrkan omfattar allt som Allah har påbjudit och allt som Allah har förbjudit. Kunskapen om nästa liv, al-mi'ad, maliki yawmiddin. Och som ni ser, Fatiha omfattar hela Koranens kunskap. Vi lär oss också av Fatiha människans stora behov av vägledning. Att alla människor är vilse förutom de som Allah har väglett. Kullukum dalun illa man hadayt. Alla är vilse förutom de som Allah har väglett. Och människan är svag. Det finns många faktorer som drar människan till höger och vänster. Det kan vara onda vänner, det kan vara samhället, det kan vara djävulen, det kan vara kanske onda lustar inom människan. Människan är svag. Människan skapades svag. Så människan behöver ständigt vägledning och hjälp för att vara rak på sanningen. Och därför ber vi 17 gånger om dagen. Ihdina sirata al-mustaqim. Allah leder oss på den raka vägen. Låt oss inte gå vilse.
Ständigt så överkastar vi oss till Allah. Vi underger oss Allah subhanahu wa ta'ala. Vi är undergivna till Allah. Och vi överger oss, våra liv till Allah. Vi klarar inte av detta. Vi behöver din hjälp Allah. Hjälp bli vägledare. Och därför, vad sa Aisha radiallahu anha? Vilken var den dua som profeten sa mest av allt? Ni måste ha vet. ما كان أكثر دعاء النبي صلى الله عليه وسلم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. الحديث البخاري. Aisha radiallahu anha sa att den dua, den åkallan som profeten gjorde mest av allt, det var يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. Ja Allah, du som vänder hjärtan, gör mitt hjärta fast på din religion. Så Aisha hon blev förvånad. Hon sa, ja Rasulullah, varför ber du om detta? Du är Allahs profet. Och då så sa profeten alaihissalam att det finns ingen människa förutom att hans hjärta är mellan Allahs fingrar. Allah vrider hjärtat hur han vill. Den han vill gör han stark, och den han vill vilseleder han. Så människan är i behov av vägledning. Ihdina sirata al-mustaqim. Vi lär oss också en annan viktig sak av denna sura. Och det är att förbereda sig för domedagen. Det här livet är bara en språngbräda in i nästa liv. Vi är i det här livet som affärsmän som investerar ett kapital. Vi har fått ett kapital av Allah, och det är tiden och livet. Så vi ska investera i gott och i ont. Man väljer själv. Och på domedagen så kommer din avkastning. Då kommer din belöning. Den som investerar i dåligt, han får dåligt tillbaka. Han förlorar detta liv och nästa liv. Den som investerar i gott, han får gott i detta liv och nästa liv. Så det är som bönder, kan man också säga. Vi planterar, och på domedagen ska vi skörda det vi har sått i det här livet. Så muslimen ska alltid förbereda sig för domedagen. Den dagen han ska möta sin skapare. Och profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam, han sa att det finns ingen av er förutom att han kommer stå ensam framför Allah. Utan någon mellanhand. Och Allah kommer att fråga honom om hans gärningar. Din fot kommer inte röra sig förrän det frågas om ditt liv. Hur du spenderade ditt liv. Hur tog du hand om din ungdom? Vart ifrån tjänade du dina pengar? Halal eller haram? Och hur har du spenderat dina pengar? Hur har du agerat med den kunskapen du har fått? Det här är frågor alla kommer att frågas på domedagen. En man sa till profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam: Ja Rasulullah, mata sa'a. Allah sände bud. När är domedagen? Och profeten Muhammed alaihi salatu wassalam, han sa inte domedagen är si och så. Han visste inte en domedagen var själv. Men han nämnde inte heller domedagens tecken. Utan han sa till mannen någonting som är viktigare än kunskapen om när domedagen kommer. Han sa, vad har du förberett för domedagen? Det viktiga är inte att veta att domedagen är om 100 år, eller 200 år, eller 5 år, eller vad det kan vara. Den här kunskapen finns hos Allah. Det viktiga är, vad har du förberett för domedagen? Den dagen du ska stå inför din skapare. Har du ett rent bagage? Är du beredd om dödsängeln kommer ikväll, mellan mot och tar ditt liv? Är du beredd att möta Allah imorgon med ett rent hjärta? Är du stolt över det du har gjort i det här livet? Eller har du synder som du inte har bett om förlåtelse för? Har du goda gärningar som du har fallit kort i? Den här frågan borde vi alltid ställa oss. Vad har ni förberett för domedagen? Är vi beredda att möta Allah subhanahu wa ta'ala? Så den här skolan, varje dag när vi läser Maliki yawmiddin, då ska vi tänka på att en dag så ska vi stå inför Allah, och han ska belöna oss för det vi har gjort, eller straffa oss för det vi har gjort, eller förlåta oss. Det är upp till honom. Så man ska aldrig tänka på detta. Maliki yawmiddin, domedagens ägare och domedagens
den som ska döma på domedagen och belöna och straffa. Och denna sura beskriver också den raka vägen. Sura al-Fatiha beskriver den raka vägen. Den rätta islam, as-sirat al-mustaqim. Den vägen som Allah vill att vi ska gå i det här livet. Att vi ska följa Koranen. Vi ska följa profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Vi ska följa islam al-haq. Muslimerna ska vara enade på den här vägen. Och att vägen till paradiset bara är en. Man hör i samhället att man kan inte säga att någon annan har fel. Alla vägar leder till Gud. Man kan göra vad man vill för att komma till Gud. Men så är det inte. Det här är önsketänkande. Utan vägen till Allah subhanahu wa ta'ala är bara en. Den vägen han har bestämt. Al-Islam. Den rätta vägen. Profeten Muhammeds väg. Sallallahu alaihi wasallam. Och det här ska uppmana muslimerna till att verkligen försöka följa profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam i det de gör. Och inte avvika från den här rätta vägen och gå de här små vägarna och splittra sig i grupper och sekter. Utan vara enade. Wa'tasimu bihablillahi jami'an. Muslimerna ska hålla fast vid Allahs liv tillsammans. Och inte splittra sig. Det här är Surat al-Fatiha. Och efter al-Fatiha så är det rekommenderat att läsa Amin. Att säga Amin. Vilket betyder Allahumma stajib. Och Allah accepterar det som jag har bett om. Det är också rekommenderat när man läser al-Fatiha i bönen och generellt att man stannar upp efter varje vers. Profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam brukade läsa al-Fatiha och stanna efter varje vers. Ar-Rahman ar-Rahim. Så var han tyst. Maliki yawmiddin. Tyst. Det här är rekommenderat. Och då får man också mera lugn och khushu inlevelse i sin bön. Och att också dra ut på de här vokalerna. Att läsa Koranen vackert. Det är också något som är rekommenderat. Och det här är väldigt kortfattat vad gäller Surat al-Fatiha. Men som ni förstår så finns det mycket att tänka på. Många av oss vill bara läsa. Eller hur? Utan att förstå vad vi läser. Och det här är egentligen fel. Sahaba, vad sa de? Hur brukar Sahaba lära sig Koranen? De sa att vi brukar lära oss 10 verser åt gången. 10 verser åt gången. Utan att gå vidare till 10 igen. Tills vi lärde oss dessa 10 verser. Vi förstod vad de betydde. Och vi implementerade dem. Det här var Sahaba. Att lära sig Koranen, förstå sig på Koranen och praktisera Koranen. Idag många lär sig Koranen och förstår inte vad det betyder och de praktiserar inte Koranen. Så tänk på det här, det är jätteviktigt. Om man lär sig Koranen och försöker förstå den. Det viktigaste av allt att praktisera den. Vi är inte ett folk som bara ska ha Koranen på väggen. Koranen är inte bara en bok som ska vara i bokhyllan och samla damm. Eller man läser det i Ramadan. Utan Koranen är en bok som man ska leva efter. Mycket viktigt. Och vi avrundar för idag. Wallahu ta'ala a'lam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa jazakumullahu khayran wa barakallahu fikum.